Midsommar dricker man öl och snaps. Cider är så här medtryckare. Skulle du skämmas när jag gick in på systemet och köpte cider, va? Och jag köpte den som också med nubbra som är olika smaker. Ja, sådana smakkakor är det. Ja, just det. Här så brukar vi göra på midsommar. Fan, skithögt! Jag hade aldrig hoppat här. Om du ska välja mellan hoppa eller att gå i bara vuxenblöja genom kampen ikväll. Jag hade valt vuxenblöja. Här hade jag helt klart valt i vuxenblöja. Men hur högt är det? Cirka 15-20 meter kanske. Ja, det ser högre ut. Är inte det farligt? Det är jättehögt. I huvudet är det ju rätt. Ska det inte vara så farligt. Och Martin han brukar ha koll faktiskt. Eller högt tror du det är Martin? Är det 20 meter? Alltså 20-25 kanske. Gud! Men hur fan vågar han det då? Har du berättat om Grebbestad? Har du hört det? Nej. Men då var det ju långt snarare än högt. Ja, vi var på land. Mm. Ska du ta skorna på dig? Men du, Bissan. Vad var det som är Grebbestad? Jag hade helt klart tagit skorna. Alltså. Ja, jag med. Ja, jag det. Du vet, du kommer få jävligt ont i fötterna om du kommer fel. Följer ni nu? Vadå? Jag vill inte hoppa i dem. Men då faller, ja då måste jag vara lite. Kom igen, kom igen. Kan vi hoppa sen då? Inte jag. Jo, kom igen nu. Nej, du vänta. Kom en båt, du får vänta. Hej, Martin, det kommer en båt alltså. Så du får vänta lite. Men klätt honom över, du får ju vänta. Sådär. Martin, jag postar då, följ med på det. Ja. Det är inte båt för det. Är du klar? Ja, okej. Okay. Är du klar eller? Ja. Elin? Stopp, det är håll på mig för någonting. Hallå, kom över här. Vänta lite då. Det är farligt här. Jag har dött folk här som har hoppat. Hör du inte vad han säger? Jag har inte dött någon här. Du, på midsommar för två år sedan så var det en norrman som hoppade här. Martin. Och en släkting som jag var med och drog upp den. Men kom över lite Martin. Är det verkligen så högt? Det kan inte vara så. Du, den cisternen som ligger där. Bådaren som går dit behöver 30 meter från segelhöjd. Vill du ska röka det? Att du jävla tur är kommer förbi här. Du kan väga det egentligen. Så här snackar vi bara. Byström! Jag har fan inte dött någon som hoppat härifrån. Jag vet inte. Har det? Men hade jag vetat det har du sagt, eller hur? Så jag var knappt varit här på två år. Hur ska jag kunna veta det? Men gubben bor ju för fan här. Det är klart att han vet om det är någon som har dött här på två år sedan. Det fattar du väl? Är ni dumma i huvudet eller vad fan är det frågan om? Du har klantat dig. Jag tycker det är riktigt dåligt alltså. Det låter som att du anklagar mig nu. Du är inte min idé, eller hur? Så han snackar ju bara. Varför skulle han ljuga för dig? Alltså, de har du berättat. Eller? Hallå, Martin. Kom igen nu då, Gunnar! Jag har plantat dig. Fattar du? Ja. De är här ute nästan hela sommaren, liksom. Mm. Så jävla klantigt. Jag har räddes ut när jag berättade om någon man. Ja, visst. Jag tycker jag borde veta om det liksom. Det är en helt normal reaktion, men jag stod ju innanför räcket och för mig var det riktigt läskigt. Det är ju klart att man blir rädd då liksom. Möjligt, men jag blev lite rädd. Du såg lite rädd ut. Jag vet inte hur tyckte jag såg ut, men jag blev inte rädd i alla fall. Du såg faktiskt lite rädd ut, Martin. Men om du stod där utanför räcket och då kommer en gubbe och berättar att det dött en norrman här, då är det... Och vad är det som är så farligt med att erkänna att man blir rädd? Alltså jag säger ju fan att jag inte blir rädd. Men varför blir du så arg nu då? Men nu får du fan ta och ge dig. Nej men Martin, kom igen. Vi skiter i det här nu. Det är ju helt en större grej än vad det är. Gunnar, kan vi inte bara gå härifrån? Men jag fattar bara inte varför man inte kan erkänna att man blir rädd. Men det handlar ju inte om det. Det gör det väl? Det gör det väl inte? Men vadå, om en gubbe kommer här och berättar att du har dött en norrman här för två år sedan. Martin, du är så nära att hoppa. Va? Det är för jävla prestigegrej då. Att du ska få mig att erkänna kom, att jag Inga, blir rädd. Kom igen, vi går. Gud vad ni tjafsar. Vi går ner alltså, nu. Hade jag blivit det så hade jag kunnat erkänna det. Men nu blir jag ju inte det.
Kom igen nu då, vi går nu. Alltså det som stör mig mest nu är att du påstår att jag ljuger, eller hur? Vi går. Kan du inte bara skita i allt tillsammans, eller? Alltså hade det varit så att jag hade trott på gubben så kanske jag hade blivit rädd. Men gjorde jag inte det. Men varför hoppade du inte då? Men skitsamma! Alltså det var ingen som tyckte att det var en bra idé längre, eller hur? Men om det nu var så då, ärligt talat, att du inte trodde på gubbens historia och du inte blev rädd, då kan du lika gärna hoppa nu då, eller? Ja, kan jag. Nu ska han tydligen hoppa i alla fall. Eller, ska vi gå ner till campingen? Jag hoppar då. Ja, men Martin! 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 Ta tillbaka dig, Martin! Martin, vad för jävla idiot nu! Om du inte slutar med det så går jag härifrån, hör du? Och gå ner! Ja, han kommer inte. Hör du vad jag säger, eller? Martin! Martin, för helvete! Jag hörde ju för fan vad gubben sa! Kom ju för fan dö om du hoppar där! Martin! Lägg ner nu istället. Martin, så jävla barn! Martin, helvete! Är du helt jävla korkad eller? Men, Martin, kom tillbaka! Nej, Martin! Martin. Lägg ner nu för fan! Kom över! Nu lyssnar du, Martin! Lägg ner! Martin!